Ja, Mattias Eteus, står du här efter första träningen idag i alla fall, men det är inte första dagen. Och vad säger du om dagens pass? Det var bra. Vi gick igenom grunderna i anfallsspelet i passningsövningar i början och sen så gick vi igenom framförallt första linjen i försvarsspelet, alltså de två som spelar längst fram. Ja, som sagt, Lettland står på menyn den här landslagssamlingen och ni körde hårt igår, hörde jag, två pass med futsal och ett fyspass. Och, ja, hur är formen? Det sliter helt klart. Det gäller att vila och återhämta sig ordentligt och äta tillräckligt med mat. Sen så märker man ju också på de som är lite bättre tränare, de återhämtar sig bättre och det gör en jättestor skillnad om man kommer väl förberedd eller inte. Så att det är upp till var och en i längden, men det är klart det har varit tufft. Fyra pass nu, tre pass nu plus ett fystest. Och så träning ikväll, match imorgon, så att det tar på krafterna, men det gäller att återhämta sig och vila. Hur mycket vet du om Lettland? Inte så mycket. När vi var iväg med IFK Göteborg och spelade main round så mötte vi deras bästa lag då från Riga. Fick stryk med 5-2. De hade för sig några brassar i laget lite så, men det är ett bra lag. Hörde att Matti hade tittat på Finland, Lettland igår kväll också och den matchen vann Finland med 4-3 och vi torskade mot Finland med 6-1, så att det är klart det är ett bra lag. Mm. Ja, du är med i den här truppen lite som pivot är det sagt inledningsvis. Hur känner du för att spela den i den rollen? Första gången jag gjorde det var egentligen i Nordic nu i vintras och det kändes bra. Det känns ändå som att jag klarar hyfsat av att hantera de flesta positionerna. Sen gäller det givetvis att man har lite olika kvaliteter beroende på vilken position man är på. Behöver tänka på lite annorlunda sätt, men det känns ändå ganska bra och ganska tryggt så att det ska nog inte vara några konstigheter. Mm. Och du har ju en bakgrund som anfallare i fotboll. Hur mycket känner du att du har med dig därifrån som du kan använda i den rollen? Ja, jag har ju det. Då var jag ju mest djupledslöpare i och för sig. Men målskyttet sitter ju kvar och jag gjorde ändå 16 mål i SFL i år med. Så att det ska nog gå att pilla in några från pivotpositionen också. Ja. Vad säger du annars om truppen och så? Hur är stämningen nu? Jag tänker tänka mig att det var ganska igår när Nikolaus somnade ganska snabbt. Ja, absolut. Men det är bra stämning. Många gubbar som gillar att bjuda på sig själva och försöker göra mycket saker ihop och så. Spelar mycket kort och grejer. Så att vi har det bra. Det är roligt. Och vem är det som är bäst på kortspelarna? Oj, oj, oj. Fan, jag gillar Robin. Han är lurig alltså. Ja, vad spelar ni för något? Vi spelar Mafia heter det. Okay. Ja, fantastiskt roligt. Men Robin, han är lurig. Sen så vet man aldrig med Rossi och Falk med. De sitter tysta oavsett vad de har för roll. Liksom. Så ja. Att det är svårt. Ja. Damlandslaget samlas för första gången bakom det här just nu. Vad spontana reaktioner på det? Ja, men ändå kul på ett sätt. Att vi blandas lite. Vi spelar Maffia tillsammans också. Hänger lite ihop och käkar frukost ihop i morse. Så att det är bra att få lite synergier däremellan också. Att de inte är rädda för att hänga med oss. Och att vi ändå släpper in dem och hänger med dem. Sen får vi se i framtiden om det blir några fler gemensamma läger eller inte, men det är kul nu. Så att det är en liten trygghet för deras första läger också, faktiskt. Mm. Många IFK Göteborg-spelare både där och här. Vad tycker du om det? Men det är bra, det är alltid roligt. Nu droppar ju Toffa av i och för sig, men tjejerna är med 5 stycken och det är ju ett tecken på att de har gjort något bra på damsidan i föreningen under flera år då egentligen, så att det är kul. Mm. Ja, härligt. Tack så mycket, Mattias. Tack själv. Tack.